Varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan vill till att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Det jag hade tänkt prata om så här idag. Den här filmen spelar ju då innan nyår, men ja, den kom ju in några dagar in på det nya året. Så att gott nytt år får jag väl då säga så här i förskott till alla ni som kollar och lyssnar. Det jag hade tänkt ta upp i den här filmen, det är ju just det här med kontemplation och eftertanke. För att det är ju någonting som vi kan passa på att ha, eller så att säga, göra till en del av den här juletiden. De här dagarna kring jul och nyår och därefter fram till 13:e och 20:e Knut åtminstone. Och använda dem till eftertanke, till kontemplation, till att tänka igenom kanske vad är det som är bra i mitt liv nu, vad är det som är mindre bra, vad är det jag vill uppnå i mitt liv, vad är det för liv jag vill leva, vad är meningen med mitt liv. Ja, alla de här livsexistentiella frågorna är ett utmärkt tillfälle att ta i beaktande nu under de här juledagarna eller dagarna kring jul, nyår, fram till 13:e och 20:e Knut då julen ska kastas ut. För att det här är den kanske lugnaste tiden på hela året av många anledningar. Inte bara så är naturen i en sorts dvala och ligger still och vilar lite, utan det är då mänskliga aktiviteten, i alla fall i våra nordliga länder, är som allra minst. Så det är inte så mycket folk på gator och torg och vissa på sina landställen, och ja, det är ganska folktomt, öde, lugnt och stilla som sig bör. Då kan man använda det här lugnet och den här stillheten till att tänka igenom alla de här livsexistentiella frågorna som man kanske inte haft möjlighet eller tagit sig tiden att begrunda under året som gått. Och det är ett utmärkt tillfälle att gå ut på då en promenad i naturen. Eller kanske vara ensam hemma en stund. Under den här tystnaden. I den här stillheten. Och tänka igenom sitt liv. Vad är det som saknas? Vad är det som är bra? Vad är mindre bra? Vad är det jag vill ha? Vad är det jag vill uppnå? Vad är det jag förväntar mig under det här året som kommer? Allt det här bör du skriva ner nu under de här dagarna när du kanske har lite tid för dig själv. I just tillhet, stillhet och tysthet. Och det är det här som vintern som årstid verkligen är till för. Det är för att just du ska kunna få lite eftertanke. Få lite kontemplation, kanske få nya idéer. Just när allt ligger still. När naturen och mänskliga aktiviteten är som mest stilla, som din inre aktivitet kan sprudla som mest. I alla fall då jag får nästan mest idéer. Det är under de här tysta veckorna på året då det inte händer så mycket. Och även om du kanske är den typen, den utåtriktade typen som vill att det händer saker och vill ha folk att röra sig, så kanske du också behöver den här tiden i ensamhet. Att man kan inte vara omgiven av människor jämt och alltid bli upplyft av energin som de ger, utan ibland behöver man tid för sig själv. Tid att tänka efter, tid att vara stilla, tid att bara vara, som det heter. Det här kanske låter klischéartat och något som ni har hört säkert många gånger, men ibland behöver man bara vara och inte göra så mycket, utan faktiskt bara sitta still i tystnaden och tänka lite. Och vintern är som sagt den bästa årstiden för de här mer inre aktiviteterna, för den här mer inre, ska man säga, inåtblicken som många inte tar sig tiden att göra idag, för att de sitter alltid uppkopplade till elektroniken med hörlurar, lyssnar på annat, har folk runt omkring sig och kan aldrig slappna av med sig själva. För att man måste kunna vara bekväm med sig själv, med sin inre röst, om man ska kunna ha någon nytta av den här kontemplationstiden eller de här kontemplationsstunderna under året. Jag har ju själv varit i Norrland de senaste dagarna
Låt säga i Luleå, där mina far, eller vad säger jag, morföräldrar levde fram tills för 1,5, 2 år sedan. Sen de gick ju båda bort tyvärr ganska hastigt. Båda inom ett år, inom ett enda år. Så från 2020 till 2021, säga sommaren. 2020 till sommaren 2021 så förlorade jag båda mina morföräldrar. Och jag är ändå här uppe nu och ja, och ska besöka deras grav bland annat. Och försöka tänka på de många och fantastiska år jag ändå fick med dem. Det är sånt man tar för givet. Så har ni någon mor eller farförälder eller förälder eller föräldrar kvar i livet, så försök ta tillvara på den tid ni har med dem. Även om era relationer till dem kanske är dålig eller inte är den bästa, så får man försöka glädjas åt de bra stunder man faktiskt haft. Det försöker jag åtminstone att göra, och jag är väldigt tacksam med alla de år jag fick med mina morföräldrar. Det är sorgligt när de är borta. Känns väldigt tomt. Men det känns ändå som att de inte är borta, utan det känns ändå som att de är ganska närvarande av någon underlig anledning. Det känns inte som att de har gått bort, utan deras liv fortsätter ju någonstans på någon annan plats, tror jag, eftersom jag tror på liv efter detta, det vill säga på reinkarnation i någon form. Sen vet jag inte hur. Kan du beskriva hur jag exakt ser på reinkarnation, det vill säga hur den ser ut och exakt hur den kommer vara? Det finns ju många olika perspektiv på detta, men ett är åtminstone säkert, anser jag, och det är att vi har ett liv efter detta. Kanske, ja visst, vi har bara ett jordeliv här och nu, men det jordelivet tar ju så att säga vidare i någon annan skepnad. Och det är just det här som de här frågorna som man kan begrunda under sin lediga tid så här i juletider. Det är att tänka på sina nära och kära som kanske inte finns vid livet längre, på alla de fantastiska julaftnar eller julfiranden man har haft med dem. Det är ju i alla fall jag. Särskilt min barndoms julfiranden hos mormor och morfar. Det var ju ett av mitt livs eller min barndoms höjdpunkter. Det är något man minns med mycket glädje, även om jag en julafton, jag tror det var om det var 94 eller 95, så blev jag matförgiftad. Kanske inte var så roligt, men förutom det så är det något jag minns med allra största glädje, och det är något ni också bör göra. Försök inte att älta era släktingars bortgång eller era nära och käras bortgång, utan försök att se med glädje på den tid ni faktiskt fick med dem. Det är i alla fall det jag försöker göra. Och det är sånt här som man behöver tänka och begrunda under den här tiden på året som inte är så mycket aktivitet. Att tänka på det som varit och tänka på det som komma skall, framför allt. Så att använd den här tiden, den här lugna tiden på året, till att bli lugna själva inombords och betänka de här frågorna. För ju lugnare och ju bekvämare ni är med att betänka de här svåra, stora frågorna, desto mer harmoni kommer ni ha i er vardag sen. Många går ju och oroar sig med den här stressen för döden, eller blir oroliga för döden, i och med att de bara eller fått växa upp och blivit matade med villfarelsen om att vi har bara ett jordeliv här och nu. Och därför är de väldigt rädda för att förlora det. Men är man inte rädd för döden eller för att detta jordeliv en gång ska ta slut, det vill säga, har man accepterat detta faktum, så räds man den inte alls på samma sätt. Man inser bara att ja, men livet går vidare i någon annan form när det här jordelivet tar slut. Och bara det skänker en mycket lugn. Annars så går det ju och oroar dig i flera decennier över den dagen då, så att säga, din stund är kommen. Och det är en väldigt onödig stress och oro som du inte kan göra något åt. För att vi ska ju alla dö någon gång. Det är ju ett som är ofrånkomligt.
Eller ja, lämna detta jordeliv som det också kallas. Men det är just de här frågorna du bör betänka nu under juletiden när du kanske får lite tid för dig själv. För att gå hädan ska vi alla göra någon gång. Men ju tidigare du kan komma så att säga till, inte bara komma till den insikten men även acceptera den, acceptera detta öde. Det har i alla fall jag gjort. Desto lugnare kommer du vara med detta faktum. Det är i alla fall jag idag. Jag har slutat oroa mig för det här för länge sedan. Och ju tidigare du slutar oroa dig över det här och andra livsexistentiella frågor, desto mer lugn kommer du ha själv nu in i det nya året och desto mindre stress kommer du ha i din vardag. Då kommer du istället att kunna ta tillvara på livet betydligt mer när du slutar oroa dig över sånt som du ändå inte kan kontrollera. Det var bara lite tankar jag hade så här själv i mellandagarna. Nu är det ju bara några dagar kvar på detta år och snart så ringer vi in 2023. Så gott nytt år på er alla som kollar på det här, för det kommer ju som sagt vara nytt år när ni ser den här filmen, även om det är några dagar innan det nya året när jag spelar in detta. Så hoppas jag att ni får ett fantastiskt 2023. Och som jag sa i min tidigare film, ta med godbitarna från förra året 2022 och in i det nya året, så att ni inte börjar det nya året med dåliga energier och annat hemskt som gör att ni sänker er själva. Det var bara lite tankar jag hade så här de första dagarna in på det nya året. Använd nu de här lugna lediga stunderna när det ändå är lugnt och stilla till att betänka era liv och vad ni vill ha ut utav dem. Nu har jag svamlat färdigt här, men tack ska ni ha för att ni kollade på ännu en film och på återseende om några dagar igen. Ha det bäst!